Sexåriga Zainab Ansari lämnade sina släktingars hem i den pakistanska staden Kasur för att gå till koranskolan. Men hon kom aldrig hem utan försvann spårlöst på vägen och hittades senare död på en soptipp en dryg kilometer från hemmet. Polisen uppger att hon blivit våldtagen och strypt till döds. Nu har landsomfattande diskussioner och demonstrationer mot sexuellt våld tagit fart i Pakistan där demonstranter begär rättvisa för barnen och vill bryta tabut kring att prata om sexuellt våld mot barn. Zainab Ansar är inte det enda barn som hittats mördat. De senaste två åren har tolv liknande fall inträffat i Kasur, det uppger polisen. Efter mordet på lilla Zainab tog programledaren för nyhetskanalen Samma med sig sin dotter i tv-studion. De små kistorna är de tyngsta och hela samhället tyngs ner av vikten av Zainabs kista, sa nyhetsankaret Kira Nas i sändning.